Du, vilken himla bra klinik du har hållit här på Bildals ridklubb. Tycker du det? Absolut, ja, det var kul. Väldigt lärorikt. Hoppas att det blir någonting att ta med sig hem i alla fall. Intressant att höra dina kring OS och funderingar kring olika med klubblag och annat. Ja, men det är väldigt spännande. Det är ständigt lärande för mig också. Ja, men det förstår jag. Ja. Men du, ditt bästa minne på Gatineau Horse Show? Ja, men det måste nästan vara något av de första när jag red GP-ponyn och kom tvåa. Det var fantastiskt kul på en C-pony som heter Rosette. Fick jag även gå på en intervju på scen med John Whittaker och Janne Svanlund och fick Johns autograf. Ja, det glömmer jag aldrig. Har jag fortfarande den katalogen? Det förstår jag. Jag är fortfarande starstruck efter intervjuat John Whittaker förra året när han blev invald i Hall of Fame. Så att, fantastiskt. Men du, tusen tack. Vi ses i februari. Det gör vi. Ja, ha det bra. Kul. Hej.